Coronapandemin orsakade sorg och lidande runt om i världen, men också något oväntat. Relationen mellan världens käraste grannar, Sverige och Norge, frös till bottennivå. Nu har operation islossning sjösatts, men Mette-Marit var mystiskt försvunnen under delar av resan. I veckan har det varit officiellt besök från vårt västra grannland i huvudstaden Stockholm och i Göteborg. Det överhängande, men icke-uttalande, syftet med besöket var att tina upp de frostiga relationerna mellan Sverige och Norge. 2 år med pandemin orsakade nämligen bitterhet och ilska mellan brödrafolken. Kronprinsessparet var värdar för kronprinsparet. Kronprinsessan Victoria, 44, och prins Daniel, 48, visade kronprins Håkon, 48, och kronprinsessan Mette-Marit, 48, det bästa av Sverige. Mette-Marits vackra kärleksförklaring till Victoria, Nordens dag, har 100-årsjubileet av Föreningen Norden, firades i mars 2019. Föreningens ordförande, Berit Andnor Bylund, 67, och Ann Linde, 60, då utrikeshandelsminister och nu utskälld utrikesminister, skrev då gemensamt: människor som bor i Norden vill så enkelt som möjligt kunna röra sig över gränserna för att jobba, plugga eller driva företag. Därför vill vi att det nordiska samarbetet ska stärka rörligheten mellan de nordiska länderna. Fina ord, men tomma, visade det sig. Bara 1 år senare var verkligheten en annan. Grannrelationen och det nordiska samarbetet utsattes, på grund av pandemin, för svåra påfrestningar. Meghan Markles nya smäll, nu kastas hon ut istället för enighet och enlighet, så kom de kommande åren att handla om svensk mobbning, gränsdemonstrationer på Svinesundsbron, inställd gränshandel, coronasvenskar, och att den norska regeringen anmäldes av pendlare som inte fått någon lön, eftersom de inte kunnat korsa gränsen och utföra sina jobb. Allt annat än goda relationer, med andra ord, den norska sidan hade satsat stort och hårt på det officiella besöket. Kronprins Håkon och kronprinsessan Mette-Marit av Norge fick sällskap av en jättedelegation till Sverige på cirka 300 representanter från det norska näringslivet. Här skäl Sofia och Carl Philip showen på QX-galan för att bevisa sin välvilja till de kungliga värdarna, så skippade Håkon och Mette-Marit hotellnätter och bodde istället på kronprinsessfamiljens residens Haga slott. Det officiella programmet bestod bland annat av ett symposium och rundvandring på Karolinska institutet, besök på Kulturhuset, näringslivsmöte med presentationer och diskussioner på norska ambassaden samt kvällsmottagning på Norra Latin. I Stockholm hann paren också besöka Kungliga Vetenskapsakademin om havens framtid, åka till Fryshuset där ungdomsverksamheten förevisades och få en rundtur på kulturcentret Space. Prins Alexanders mysiga födelsedag med familjen när kungligheterna åkte till västkusten och Sveriges näst största stad, så gjorde man det, naturligtvis, spårbundet från Stockholms centralstation. Väl där så stod Lindholmen Science Park, Maritime Dynamics Laboratory, forskningsfartyget RV Skagerrak och Norges hus på programmet. Som synes ett ambitiöst och späckat schema, för vem som helst. Men för Mette-Marit var det ett för digert program och rasande tempo. Kungahusets bilder avslöjar att den norska kronprinsessan inte närvarade, eller i alla fall inte syntes till, på alla tillställningar. Prinsessan Kristinas bländande comeback i det offentliga. Många har undrat var Mette-Marit försvann under delar av besöket. Det är känt att kronprinsessan har kronisk lungfibros, en diagnos hon fick för över 3 år sedan. Från norskt håll kom det signaler av oro redan innan det officiella besöket om Mette-Marit skulle klara av hela det digra programmet. Sjukdomen innebär att den som drabbas helt enkelt inte orkar lika mycket som en fullt frisk person. Så svaret på frågan, var tog Mette-Marit vägen, är nog så enkel att kronprinsessan sållade i dagordningen och helt enkelt vilade med jämna mellanrum för att ladda batterierna. Så festligt firades kungen på födelsedagen. Drottning Margretes stora sorg, prins Andrew, kan ha lurats av pedofilmiljardären.